Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag har en kopp te bredvid min dator. Det tycker jag vissa är läskigt, men det tycker inte jag. Jag tycker det är trevligt. I den här korta videon så tänkte jag visa hur du kan hitta mer statistik om hur det går för dig på Khan Academy. Hur du kan se om du är klar med uppgifter, kolla in dina medaljer och lite sånt här. Du går till khanacademy.org som vanligt och loggar in, som vi såg i första filmen här. Och sen... Om du vill veta om du är klar med en uppgift eller inte, så är faktiskt det snabbaste att göra så här. Du går till practice och sen så skriver du in namnet på den uppgiften, som kanske börjar med adding någonting. Här får du upp alla uppgifter då som innehåller ordet adding. Och vi kan se, här är en jag är klar med för stapeln fylld. Här är en jag är klar med för stapeln fylld. Den har blivit brunmarkerad för det var länge sedan jag gjorde den. Och vi kan se, om jag klickar på den här. Den tycker att jag ska repetera det, därför den är brun. Jag klickar på den här och svarar på en fråga bara. Minus 4 minus minus 6, det borde vara 2. Yes. Så en fråga bara, så går jag tillbaka till practice här, ska du få se. Och nu skriver jag in adding. Så har den blivit blå igen. Jag har visat att jag kan det här fortfarande, jag har repeterat den. Då kan jag bli glad. Men den räknas fortfarande som godkänd, även om jag inte hade gjort det. Scrollar ner här. Här är en som jag börjat med men inte klar med. Här är en som jag har börjat med och blivit klar med, men sen var det länge sedan jag jobbade med den, så tycker jag ska reviewa. Det är också det som syns här uppe. Den bruna rutan här. Attain Mastery. Klicka där så ger Khan Academy mig en lista med alla de uppgifterna jag behöver reviewa. Ska vi se vad det är för någonting då. Då får man ibland sådana här saker. Nej, nu fungerar. Sån. Okej, här blir det lite knepigare saker. Nu gjorde jag fel, typiskt. Strunt samma, jag går tillbaka till practice. Det blir bra. Så vet du om du är klar med uppgift eller inte. Du kan kolla här också. Ifyllda grejer med en gul stjärna, då är du klar. Tomma, då är du inte klar. Du har kanske inte ens börjat. Och ska vi se om vi kan hitta de här bruna sakerna då. Klick här. Där är någon som Khan Academy tycker den här borde du kunna ta för den, när den har en grön ram runt. För att den ligger, liksom, du har visat att du kan saker som behövs för det här. Här är en som du har tagit och behöver repetera. Så. Du kan också gå till din profil. Klick till klick. Och här får man tips på vad man ska jobba med, för att de tycker att du har kommit ganska långt på de här grejerna. Du kan kolla det som heter Skill Progress. Får man upp en lista över alla uppgifter man har jobbat med. Eller alla uppgifter på hela Khan Academy faktiskt. Blå är sånt jag är klar med. Ljusblått är sånt som jag börjat med men inte är klar med. Scrolla ner. Brunt är sånt som jag är klar med och behöver repetera. Och sen kan man också få röda grejer. Det får man framförallt om man tar mycket ledtrådar men inte lyckas lösa uppgifterna ändå. Då markerar Khan Academy att här har du fastnat och behöver hjälp för att komma vidare. Och det kan din lärare, din coach se. Så kommer förhoppningsvis din coach hjälpa dig att komma vidare. En lite kul grej är det här. Vi ska se. Var har vi? Här tar jag. Om man klickar på en uppgift så kan du se hur det har gått för dig på den här uppgiften. Varje uppgift du har svarat på. Hur lång tid det tog och grejer. Här var sista uppgiften jag höll på med. Klicka på den så kan man till och med se. Ja, här har Johan jobbat med det här. Och okej, nu fick jag upp frågan. Det var värst. Jag kan fortfarande svara för jag är inte klar med den här uppgiften. Det är klart. Om man går tillbaka hit och klickar på den här istället så kan jag se vad jag svarar. Japp. Här är frågan och så liksom visar den vad jag har svarat. Först så svarar jag fel, svarar här, sen svarar jag rätt och svarar det här. Det finns sjukt mycket data här. Mycket mer än vad man egentligen vill kolla på. En intressant grej är det som heter Activity här. Visar när man har varit inne på Khan Academy och lite grann vad man har gjort. Och här står det, jag fick en gul stjärna, jag fick en Moon Badge. En medalj, den bästa medaljen var en månmedalj. Kan se här uppe, jag har 28 stycken meteoritmedaljer och 4 stycken månmedaljer på det här kontot. Focus är en annan grej. Visar senaste 7 dagarna så har du jobbat med de här grejerna. Kan ta till dig istället kanske.
idag har jag jobbat med de här sakerna. De här små stjärnorna efteråt, det är sånt som man har blivit klar med. Uppgifter man har lyckats med. Man kan säga adding negative numbers, har lagt 2 minuter på totalt. Och såna här saker. Vad kan man mer hitta? Progress over time, den gillar jag. Den här visar hur många stjärnor man har samlat totalt över antal dagar. Så här, nu har jag varit medlem med det här kontot då i 75 dagar eller något sånt. Jag har kommit upp till, ja, vad kan det vara, 27 förmodligen stjärnor. Så kommer den här stiga och stiga och stiga. Går man till sin startsida igen för profilen, klicka här uppe eller klicka här, så kan jag säga att jag har tagit 30 av nästan 380 stjärnor. Jag har kollat på en video av drygt 3 500. Och så här många poäng har jag. Man kan om man vill, ja, joxa runt här och ändra bild som ska visas för en och sånt där. Man kan välja ut meteorit, eller vad heter det, badges som man vill visa. Jag kanske tycker att jag vill styla lite och visa de här två medaljerna för andra. Kan jag ändra här och säga att min profil ska vara publik istället. Real name kan vi ändra till Johan Falk här. Så. Och sånt kan man göra. Ja, klicka runt, undersök saker. Det här är grejer du hittar. Vi kan kolla på mina achievements också förresten. Här är mina badges. Mina meteoritmedaljer. Här är de jag har tagit. Och här finns det beskrivning på fler grejer som går att ta. Moon badges är svårare att få. De kräver mer. Earth badges. De kräver ganska mycket. Jag har inte fått någon sån på det här kontot. Sun badges. De kräver mycket. Här får man jobba ganska mycket. Till exempel här. Ta 200 stjärnor. Eller ta 100 stjärnor. För varje 100 stjärnor så får du en sol badge. Så finns det black hole badge. Och det vet man inte vad de... Ja, vad som krävs för dem riktigt. Jag misstänker att en av de här kräver att man tar alla uppgifter på Khan Academy. Då får man en sån. Så kan man få challenge patches heter det. Om man klarar av massa uppgifter som hänger ihop. Så får man då olika medaljer för det. Grejer. Ja, det var det. Man kan logga ut också om man går till sin profilmeny här. Och sen logga ut så kan man göra det. Jag skulle kunna prata om goals också, men jag gör inte det. Du kan klicka runt och undersöka mer själv, det är jag säker på att du klarar. Vi ses i en annan video. Ha det så bra.